Oj, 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 oj. Jag har inte sovit någonting innan. Jag har varit jätteförkyld i hela helgen. Men det är sådär, det är, alltså det är ju larvigt. Jag kallar det för man cold, och det brukar vi ju säga liksom. Kvinnor har ju två X-kromosomer. Mannen har ju ett X och ett Y. Det måste vara något fel på den där Y-kromosomen alltså. Den där jäkla Y-kromosomen, den är en riktig fjolla. Klarar inte någonting alltså. Jag ligger bara helt utslagen, det har jag gjort i 2 dagar. Och halsen är trasig, hostar sönder och näsan är full. Och snyttig, snyttig, snyttig. Fan vad det syns va? Snyttig sönder näsan. Hur som helst, hur som helst. Det är ju vetenskapligt bevisat. Att förkylningar drabbar hårdare för män än för kvinnor. Jag menar. Jag har ju någonting att luta mig mot. Jag fejkar ju inte. Men ni vet, det är så här. Vi har ett immunförsvar i kroppen. Och det är fantastiskt att vi har det. För hade jag inte haft det, då skulle jag inte blivit sjuk när ett förkylningsvirus drabbar kroppen. Sjukdomen är ett bevis på att du äger ett immunförsvar. När du ska reparera kroppen på cellnivå så börjar ju cellerna arbeta för läkning. Vita blodkroppar skyndas på och bildas och så vidare. Då ökar aktiviteten i kroppen. Och då vet vi det att ökad aktivitet, ökad värme. Så feber är ett bevis på att du har en högre aktivitet på cellnivå. Feber är alltså inte en sjukdom. Feber kommer då immunförsvaret fungerar. Om viruset... Om viruset fastnar i det här området så att säga, va? Då försöker kroppen stöta ut det. Om det fastnar i halsen, lungorna, då försöker kroppen stöta ut det genom att hosta. Om det fastnar i slemhinnorna här, så stöter den ut det genom att nysa. Genom att öka flödet av snor och slem som ska ut ur kroppen och försöker forcera ut viruset. Skräpet. Attacken som har kommit in i kroppen. Så snorigheten är ett sätt att läka. Är ett sätt för kroppen att driva ut det som ställer till det. Och hostandet är ett sätt för kroppen att stöta ut problemet ur lungorna. Om jag hade fått virus i tarmsystemet, då skulle jag ha gått på toa och ökat flöde för att få ut det här problemet. Rinna ut problemet. Så att diarré kallar vi det då, va? Då skulle jag gå där och flöda mer och mer. Men då kallar vi också maginfluensa. Diarré är alltså inte en sjukdom. Diarré är ett sätt för kroppen att läka. Aha. Så att om du inte reagerar på ett virus som kommer in i kroppen, då kanske du inte är frisk. Så reagerar du så här, nu är ju inte jag mer än man och den där jävla Y-kromosomen gör mig lite larvig när jag blir drabbad av en förkylning. Kvinnor är mycket tuffare än män på många sätt och här visar det sig på riktigt. Så att, men annars så är det ju då vetenskapligt att äger du en ny kromosom så har du en större känslighet för just förkylningsvirus. Ja, det kan vara så att
kvinnor är nödvändigare att hålla sig i ordning, hålla sig fungerande. Du vet, när man har barn och allt sånt här så måste en kvinna funka på mycket större grad än mannen. Mannen fungerar ju bara om man ska ut och hämta mat eller driva in resurser och så vidare. Eller kriga kanske. Försvara. Och det är inte alltid krig. Det är krig ibland, men ibland så behöver vi ligga ute och försvara oss, tror vi, fast vi anfaller. Det är som det är med det. Och då, när man krigar som man då, då är det bra om man inte har för mycket empati. Att man inte har för mycket sympati. Så om jag ligger och siktar i en bunker, så ligger jag och siktar på någon som sticker upp huvudet där borta. Om jag då skulle börja tänka på att jag gör hans barn faderlös och hans fru kommer gråta blod och hans föräldrar kommer aldrig återhämta sig, leva i sorg resten av livet, då kanske vi förlorar kriget. Så att den där Y-kromosomen gör att vi har lättare för att inte vara empatiska när vi måste. Inte vara sympatiska. Det är ett handikapp. Det är ett handikapp. Mannen kanske är en sämre sort, det vet jag inte. Men han kanske är nödvändig i vissa fall. Ja. Den där Y-kromosomen ställer till det till kroppen. Gör oss hårda ibland. Och gör oss svaga ibland. Och eftersom jag inte lever i krig, eftersom jag lever i en trygg miljö, eftersom jag har tak över huvudet och värme i elementen, mat i kylen, så kan jag tillåta mig att vara sjuk. Men det ordnar sig. Varje gång man är sjuk så uppdaterar man sitt immunförsvar. Så blir det en uppdatering. Ett virus kommer in som vi tidigare inte har känt igen. Och så uppdaterar vi kroppen. Och nu känner vi igen det. Nästa gång exakt samma kommer, så klarar vi det. Så att jag håller ju bara på att uppdatera mig nu. Det är därför jag snyter sönder näsan. Och svider och hostar sönder halsen. Och sover dåligt på natten. All kärlek till dig.